och välkomna till Piraternas klubbtur 2010. Jag heter Stefan Andersson. Idag ska vi analysera Vetlanda-matchen hemma. Vi ska även ta upp bortamatchen mot Vetlanda. Och vi ska prata lite om hemmamatchen mot Rospiggarna som vi kör en onsdag den här veckan. Men först vill jag börja med att gratulera Greg Hancock till en otroligt fin insats i GP här i helgen. Han går och vinner ner i Kroatien och det är väldigt starkt och väldigt bra för oss här i Piraterna att han verkar komma i en rejäl bra form. Vill även gratulera Antonio Lindbäck, jag tror jag glömde det i förra avsnittet, att han tar en plats i nästa års GP-cirkus. Det är otroligt starkt av Anton och jag önskar dem all lycka till. Okej, en analys av Vetlanda-matchen hemma förra veckan. Mycket, mycket bra insats. Jag är otroligt nöjd med den här vinsten. Ett Vetlanda som vi har haft stora problem med i flera år, både borta och hemma. Har inte vunnit hemma på ett par år, kanske inte någonsin tror jag faktiskt. Så att vi gör en otroligt stark insats. Vi leder med 14 poäng i tag. Vetlanda börjar knapa i fatt och får toppa in sina killar. Så att jag var ganska nervös där i paus. Vi går ner till 4 poängs ledning, men sen så är vi starkare i år efter paus. Det bevisar vi än en gång här nu i den här matchen. Och just hit 14, hit 16, vi kan gå ut och vinna med 5-1 i båda hiten. Alltså 10-2 är otroligt starkt. Fick igång i stort sett alla gubbar i laget och det känns otroligt skönt. Den här vinsten, den här segern över ett så pass starkt Vetlanda kommer att ge bra råg i ryggen inför ett slutspel. Och ja, jag tror Vetlanda var lite chockade över att vi körde över dem på det sättet som vi faktiskt gjorde. Otroligt bra insats och väldigt nöjd. Ny match imorgon, Vetlanda borta. Ja, förmodligen svåraste matchen på hela säsongen. Ett Vetlanda som jag tror inte vi har kommit närmare än 18 poäng någon gång nere i Vetlanda. Och det är faktiskt ett av de här delmålen vi har haft i år. Det är att göra en bra insats i Gislaved. Det gjorde vi vann mot Gislaved. Vi har alltid haft svårt där. Nu har vi Vetlanda borta. Vi har alltid haft svårt där. Men jag vill att jag har varit optimistisk de förra åren också som jag har varit där nere. Jag är optimistisk i år med. Men jag vet hur svårt det är. Det gäller för oss att åka ner och göra en riktigt bra insats. Vi siktar på seger, men jag är otroligt nöjd. Så det är lika vinst, det skulle kännas skönt, men jag vet hur tufft det är. Det gäller att vi på samma sätt som vi gjorde i Gislaved, vi pratar om hur åker vi på banan, inställningar, det är mycket prat om inställningar i Vetlanda, men vi måste hitta rätt från början. Men i år har vi varit bättre på de här sakerna, så att en otroligt tuff uppgift. Jag kör med det laget som vi har haft nu i flera veckor. Balinski får vara hemma, jag har fått mycket frågor om Balinski, men det här laget som vi kör med nu, kan vi slippa skador så är det här laget som ska köra i ett slutspel. Jag har gett både ris och ros till det här laget. Vi har gjort bra matcher, vi har gjort dåliga matcher. Grabbarna vet vad som gäller när vi kör dåligt och vad som gäller när vi kör bra. Så att vi har en bra dialog så att det känns otroligt skönt. Så nu åker vi till Vetlanda och ska ge dem en bra match. Onsdag den här veckan, alltså vi kör en onsdagsmatch hemma mot Rospiggarna, en uppskjuten match. Jag hoppas så mycket folk kommer att komma som möjligt, att man inte tänker på att det är bara tisdag utan nu har vi en onsdag. Rospiggarna, som det är nu så är det en betydelselös match. Visserligen så finns det en teoretisk chans om vi nu då skulle vinna mot Vetlanda med rejäla stora siffror. Men den grejen är långt, långt bort att vi ska kunna knipa en andra plats i serien. Så att som det är nu så är onsdagsmatchen kanske lite betydelselös, men för oss som lag så är den inte betydelselös. Vi vill avsluta säsongen bra, få ett bra självförtroende in i en kvartsfinalserie. Rospiggarna som jag tycker kommer att ställa upp med ett bra lag, förmodligen samma lag som kör kvällen innan mot Indianerna borta. Ett bra lag, bra killar på pappret, så att vi får absolut inte bara ställa ut cyklarna och tro att vi ska vinna den här matchen. Men vi kommer ge järnet, det kommer vara samma laguppställning, jag kommer att ändra om lite grann, jag kommer att anmäla laget ikväll. Ändra om lite grann i uppställningen i laget, men en mycket viktig match, så att det ska bli roligt att se här nu de här sista omgångarna som kommer vara här nu, framförallt då på tisdagskvällen här, hur lagen kommer och vilka kvartsfinalsgrupper vi kommer ha. Så ettan, trean, sexan i en grupp, tvåan, fyran, femman i en grupp, och imorgon kväll så väljer alltså ettan och tvåan i serien vilka de vill möta och hur de vill möta lagen hemma eller borta. Det kommer bli en intressant omgång. Men onsdagsmatchen mot Rospiggarna, jätteviktig.